Stefan, du kanske kan komma tillbaka hit. Hej, välkommen. Stefan Andersson, mina damer och herrar. Kul att ha dig här. Välkommen hit. Du körde Catch the Moon där. Bra val tycker jag. Ja, tack så mycket. Du har blivit nominerad och är nypt en Grammys redan, men du är nominerad i flera klasser här. Bland annat årets kompositör och årets manliga popartist. Rockartist. Det du ser. Han har en amulett med en gitarr på, vad fint. Elgitarr, det är rock. Det är inte jazz. Jazz har trumma. Men du, Stefan. Vad betyder rocken för dig? Rock, det är Catch the Moon och jeans. USA är ju rockens sköte, skulle man kunna säga. Du hade ju ett mycket lyckat år 92, som vi har märkt här redan ikväll. 93, vad bär det i sitt sköte? Ska släppa en ny platta nu, massa nya låtar. En remix av Catch the Moon. Och sen instrumental där man kan sjunga med själv. Och some put the trust in the east, some put the trust in the west, some put the foot in the head. Det är på CD då, mycket bättre ljud på CD. Ja, soundet på CD är ju överlägset vinylen, skulle jag vilja säga. Du håller ju på en del med musik och sådär, lyssnar mycket på musik förstå. Rock. Rocken då. Men hur använder du musiken själv, personligen sådär? Ja, det är på jobbet och i bilen, min PV då. Och sen när man kommer hem, man känner sig lite moloken. Då kanske man vill lätta upp sig. Man hör, då har jag köpt när ett CD-ställ då. Ja, vad fint. Då kan man sätta en skiva då, som ja, den här till exempel. Ja, Empress Day till exempel. Ja, går bra med andra också. Så man kan sätta ner så här, så kommer man hem och så vill man lätta upp den. Man kanske vill höra en speciell låt då, som till exempel... Ja. Det finns ju många låtar. Men om man vill höra... Om man känner sig molucken, kanske man vill höra... Sommaren är Catch the Moon till exempel. Och då kommer man fram och så reklamar man den direkt. Där sitter den alltså. Men det är jättekul att ha det här och grattis till alla nomineringar och lycka till nu. Ja, tack ska du ha. Ja. Vi säger ett varmt tack till Robert Gustafsson och Henrik Schyffert som lovat att de ska komma tillbaka under kvällens lopp.